Vi kör en liten live-video här. Vad är det du ska göra? Vi ska bygga med Kenya Tegu. Ja. Det är en driftekamper. Okej. Och jag tar bilen samtidigt här. Ja. Ja. Ungefär 40 grams blomning. Okay. 15 sekunder. Kommer du jag vill att den totala bryggtiden ska vara under 2 minuter. Så att jag hela planen ska snabbt. Okej. Okay. Ja, precis. Det är lika bra. Jag sitter och röker så jävla. Hur många gram ska den stå på sen när det är klart? Jag har 21 gram kaffe och jag vill att den ska sluta på 300 gram vatten. Okej. Okay. Eller vätskan. Ja. Vilket vatten är det då? 300 milliliter. Men jag ser hur det gör. Nej, för jag gör det också hemma. Gör du också så hemma? Ja, det är det bästa sättet. Jag mal mina bönor själv. Ja. Vad brukar du dricka för kaffe? Du, jag har precis kommit till Malmö. Jag har kaffe från Nyköping, så det är inte samma som här. Okay. Men jag ska se vad ni har. Här finns för, jättebra kaffe. Ja, det är... Nu är vi uppe 300 där, va? Mm. Hur många minuter sa du? 2? Ja, under 5 minuter. Så det är inte exakt, det är inte vetenskap, utan plus minus... Det är minus. Lite så med när man häller på hand att... Det ligger ganska bra för. Ja. Så. Okej, det kan inte göra det här, men Emma, man ska ha varmkopp och se. Det hör du, Emil. Ja, så ska jag, får jag smaka lite? Visst är han vacker? Han är ju det. Mm. Det var gott. Perfekt. Ja, perfekt.